Mitt namn är Daniel Svärd och jag har glädjen att sitta idag tillsammans med Lars Samuelsson, professor i nanoteknologi. Vi har haft en spännande dag i Lunds gröna vår. Vi har varit på universitetet, vi har varit på ditt labb och vi har varit på spännande företag som har blivit utsprungna ur forskningen som du har bedrivit. Du har dragit in 2,5 miljarder i forskningsanslag. Men det är under många år. Ja, utslaget. Men ändå, det är mer än professorerna i psykologi eller filosofi, antar jag. Det har varit ett hett ämne. Och det har varit en spirande, uppåtgående kurva för din forskning, för resultaten och för hela det här labbet. 250 människor jobbar vid sidan av dig, eller med dig, eller under dig, eller tillsammans med dig idag. Mm. Och du var en spirande ung professor som stöpte om verksamheten här från början. Ja, jag blev först professor på Chalmers när jag var väldigt ung, redan 86. Och blev 37 år. Ja, och då blev jag uppringd av Håkan Westling. Som jag är 37 nu, så var bra att säga att jag är väldigt ung. Som då tyckte att det var inte så bra att jag försvann med ganska mycket verksamhet. Så han sa, om vi skapar en full ny professur, kommer du att kan tänka dig att söka den? Ja. Ja, det kan jag väl göra. Så ja, förresten så har vi en stor donation från Skånska banken, så du kan få den också. Ja. Så då sökte jag den och så fick jag den och kom tillbaka till Lund och bestämde mig för att byta forskningsfält. Och då fanns det ingen annan vetenskap, åtminstone inte, det fanns på IBM i Schweiz. Va? Mm. Så då tog jag initiativet till det som var norra Europas första nanoteknik, nanovetenskapscenter. Mm. Och från början så var din passion musiken. Mm. Och du har attributen av en liten rockmusiker här. Excentrisk professor. Vad ser du för paralleller mellan musiken som du har vikt en stor del av ditt liv och fysiken? Ja, alltså jag brukar säga det att en god musiker har väldigt välutvecklade öron, mer öron än mun, det vill säga att man ska vara duktig på det här med ensemblespel och kunna lyssna på sina medmusikanter. Mm. Ta vara på medmusikanternas intentioner. Jag menar nog att det är väldigt likt det som händer i en fungerande kreativ forskningsmiljö. Mm. Att man tar vara på varandras goda intentioner och man supportar varandra. Man turas om att spela första fiol i forskningen och att ha supportive act för att göra det möjligt för den som har säg för ögonblicket de idéerna och visionerna att få förverkliga dem. Mm. Så jag tycker det finns mycket likheter och det är inte så konstigt för båda delarna. Det är ju kreativa processer där saker och ting blir till därför att folk tänker fritt och tänker bra och gör saker och ting tillsammans. Mm. Just med det mycket lyssnandet också. Mm. Och kreativiteten, den kommer till dig ibland på långa promenader, vandringar på några mil, i duschen precis som för mig. Jo. Ja, det är ofta avslag och påslag. Ja. Udda tillfällen, typiskt duschen är sånt att man säger, jaha, det har jag inte tänkt på innan, det här skulle man faktiskt kunna prova om det här skulle fungera, och sen så triggar det andra. Sen, det är de ofta de här ögonblickliga idéerna, men sen som vi båda delar intresset för att gå långa vandringar, jag går ofta 1-2 mil på långvandringar och hinner då tänka igenom saker och ting ordentligt. Jag tycker det är ett väldigt bra sätt. Men det är olika delar i processen, det här att det spyrar upp en idé och när man hinner tänka igenom saker. Ja. Och många människor de tänker liksom negativt och det blir negativt. Hur arbetar man med sina tankar liksom att arbeta konstruktivt? Att bygga dem som nanopartiklar till en större helhet? Ja, alltså jag tror det är väldigt viktigt att i den här kreativa eller forskningsprocessen att behålla nyfikenhet och lekfullhet. Och jag säger det att en av våra styrkefördelar jämfört med, jag ska inte säga någonting negativt om hur utbildning och så är i Kina och Japan, men jag tror att vi har en större frihet för barn att utveckla sin fantasi och sin kreativitet. Och jag tror det är någonting som kommer väldigt väl till pass när man kommer in som student och sen som doktorand och som forskare. Mm. Att man har kvar den här lekfulla nyfikenheten och friheten att tänka nytt och testa saker och ting som ingen har gjort innan. Och så. Hur behåller man den där gnistan inom sig då? Jag tror det var det finns nog i personligheten i någon sorts DNA-spiral någonstans, tror jag. Mm. Ja, samtidigt kan man ju säga att det är väldigt på nanonivå, det är väldigt nyttigt och positivt att hela tiden som i mitt jobb här umgås med väldigt ambitiösa
duktiga studenter som då är kanske mellan 22 och 30 och sådana någonting, medan de håller på att doktorera. Mm. Och även därefter naturligtvis. Så det är en väldigt levande miljö med folk som kommer hit med väldigt mycket nya ambitioner och idéer och så. Mm. Tror man mår väldigt bra med. Och människor som vill in i din värld, som vill bli en av dina doktorander. Mm. För du har skrivit på ett nytt kontrakt nu för 4-5 år till här för universitetet. Mm. Vad kan ni ge för råd till unga människor idag som vill lyckas inom akademin? Jag tror det viktigaste är att man följer sin känsla. Detta är någonting som jag tycker verkar jäkligt kul. Alltså, detta är det jag vill hålla på med. Alltså, man ska inte försöka förutse eller förutspå att om 5 år när jag kommer ut med min doktorexamen, då är det nog det här man ska göra. Jag tror inte man ska tänka så, utan finner man någonting som är riktigt entusiasmerande och att man verkligen vill hålla på med, så är det det man ska göra. Mm. Helhjärtat och inte vara allt för taktiskt strategiskt, utan njuta av situationen och ha roligt med det. Ja. Att leka. Mm. Vilka mer nycklar? Man måste plugga en del också. Ja, upptäckte jag när det är faktiskt så att man får... Tyvärr räcker inte att leka. Jag lekte mycket. Men det inte. Jo, alltså man måste ha en del sittfläsk. Men jag brukar säga det att för sånt som är, som egentligen är lite lat, så passar fysik väldigt mycket bättre än till exempel juridik och medicin. Ja. Då har man till att plugga in hyllmetrar. Ja. Fysik tycker jag är väldigt trevligt. Så har man förstått sådär en 5 olika grundfysikaliska principer, så kan man nästan härleda allt annat. Mm. Och det behöver man inte det. Det underlättar ju bärbarheten av kunskapen. Ja. Det är portabelt. Har du några människor som har inspirerat dig? Har du några ledstjärnor inom fysiken eller vetenskap? Ja, alltså det finns ju stora stjärnor som har varit långt före mig. Det fanns en teori, när jag höll på att doktorera så inspirerades mycket av en teoretiker från IBMs forskningslab i New York. Som var här som gästforskare en tid. Mm. Thomas N. Morgan. Tom Morgan. Mm. Inte J.P. Morgan. Nej, Thomas Morgan. Som var väldigt udda figur. Han tänkte väldigt fritt. Han tänkte väldigt bra. Han skrev bland annat, jag vet, speciellt en artikel, ett fysrevletter bara på 3 sidor eller så, va? Som vi hade som kurslitteratur en hel termin när jag var doktorand. Mm. Och så var han här och han var en mycket duktig fågelskådare. Mm. Och dessutom bergsklättrare, sån där friklättrare. Oj. Väldigt inspirerande från IBM, där man tror de kan komma med. Han var nog det längsta, det mesta man kan komma från den blå kostymen eller svarta kostymen. Jag tror inte han hade någon kostym. Ja. Han var duktig på att klättra på bergsvägar och känna igen fåglar. Ja. Och så var han en hejare på trädsfysik. Ja. Han var inspiratör på många plan. Ja, absolut. Mm. Hur blir man en bra ledare eller en bra inspiratör? Du leder 250 människor här och har gjort under lång tid. Alltså, det handlar mycket om, tror jag, om att se vad vi som miljö kan och bör vara om, säg, 3 år. Och vad vi behöver göra nu för att vara på plats med de bästa verktygen och de bästa personella resurserna. Mm. Alltså skaffa utrustning, rekrytera personer så att vi kan vara först, bäst på plan om 3 år eller 5 år när det här kommer. Och det kan man säga att som vetenskaplig ledare så är det väl kanske mycket det här att ha visionen, att på lite längre sikt se, där har vi en fantastiskt spännande möjlighet. Mm. Vi är bra på det och det är det. Vi får komplettera med det och detta, så är vi på rätt plats med rätt don när möjligheten kommer. Och hur bygger man en sån där dream team då, som tar Nobelpriset om 25 år? Mm. Det vet jag ingenting om, för jag har inte gjort det. Men du sitter i Vetenskapsakademin och är med och påverkar i alla fall. Jag tror väldigt mycket på att sätta samman team som med helt olika personligheter. Mm. Alltså folk som är hårt arbetande, snabbt arbetande, men också de som sitter på sin kammare och tänker djupt och läser på väldigt djupt. Mm. Och gärna folk med olika kulturella bakgrunder. Vi har, som du har sett här, vi har väldigt mycket folk från hela världen, om det är från Kina och Indien och runt om i Europa och USA och så. Så jag tror de här att blanda kulturer är också väldigt värdefullt. Mm. Blanda kvinnor och män är också väldigt bra i arbetsteam. Mm. Och rödhåriga.
En del sådana har sett jag, kan idag. Man faktiskt ha med också. Vi har några sådana också faktiskt. Som du har träffat. Att skapa den här miljön. För det är ju väldigt mycket just kulturen. Mm. Miljön. Arbetslusten. Liksom, mm. Som driver folk i en positiv eller i en destruktiv riktning. Mm. Mm. Och många arbetsplatser idag, det är utbrändhet och det är liksom gnäll på chefer, gnäll på anställda och gnäll på allt möjligt. Och här verkar lusten och passionen och kärleken driva. Mm. I ett fält där man tänker att folk kanske utifrån att det är lite tråkigt så här, fysik, men det är mycket sexigare än fysik. Trodde från början. Det är väldigt kul. Och min idol Elon Musk, han säger också study physics, säger han som du sa. Det är bra, så att, han har en bra input. Men den här miljön, man sätter samman då människor av olika egenskaper. Mm. Hur får man då den här kulturen? Liksom? Alltså jag tror det är väldigt viktigt att försöka, detta med utbrändhet, det tror jag ofta om man känner sig detaljstyrd utan att ha någon frihet om hur man vill göra. Försöka göra detta, behålla detta så mycket som möjligt som en positiv lekstugemiljö. Alltså, inte så att man inte mycket seriöst diskuterar vad kan vi, vad behöver vi göra, vart ska vi. Men att man håller en lätthet i umgänget och hur man diskuterar och hur man inte nödvändigtvis omedelbart slår ner varandras idéer eller intentioner. Det är väldigt mycket att fylla de här tavlarna med anteckningar och med idéer och små figurer och så. Mm. Så jag tror lekfullheten och lättheten är väldigt viktig. Va? Mm. Vi har en av våra ledord att ha openness, öppenhet. Mm. Verkligen att öppenhet för varandras tankar. Folk kommer med olika bakgrunder, med olika ambitioner. Vi talar också väldigt mycket om entusiasm igen. Att ta vara på varandra och säga att det är helt okej att misslyckas. För med detta som bakgrund så kan vi lösa någonting bättre nästa gång. Va? Och som det tredje nyckelordet, nu kom in på det. Pionjärskap, pioneering på engelska. Mm. Att verkligen se att undvika att hålla på och traggla och göra det som man gör på väldigt många ställen i världen, utan verkligen försöka identifiera vad kan vi göra unika bidrag, vad kan vi göra genombrott som gör att vi kan fortsätta förhoppningsvis att kunna finansiera en miljö med 250 personer. Mm. För det sker inte om man bara följer andras forskning. Hur lyckas man då dra in 2,5 miljard i anslag? Ja, man behöver vara väldigt mycket duktig. Man kommer in i science och nature. Men dina egenskaper, det måste finnas någonting ändå exceptionellt i dig eller hos dig som har liksom väckt förtroendet av de här långsiktiga, kontinuerliga satsningarna. Ja. Alltså vi har lyckats få serie efter omgång efter omgång av så kallade strategiska centra. Alltså antingen finansierade från Vetenskapsrådet som är helt grundvetenskapligt och motsvarande från den strategiska stiftelsen. Som då är lite mer tillämpad med väldigt mycket grundvetenskap i sig. Och då har vi också fått väldigt stora program från EU. Mm. Och det är klart, om man tidigare har lyckats och de som har finansierat oss finner att det var ju väldigt bra det som kom fram, så är det lättare att få pengar nästa gång. Så det är lite grann, jag ska inte säga att det är självgenererande, för det är det ju inte, va? Men, framgång föder framgång. Det gör ju faktiskt det, va. Plus att de här framgångarna skapar också team som blir väldigt professionella med att producera argumenten och ansökningarna för nästa stora finansieringsomgång. Omgångar, va? Unga forskare då som står på brinken liksom, som har gjort, börjar med lust och passion och det som du sa, och nu då ska liksom finansiera sin forskning. Mm. Vad kan du ge för råd till dem? Igen, följ dina drömmar. Om du försöker göra någonting som du inte känner för, så kommer det inte bli så bra så att du blir slagkraftig. Jag tror det är väldigt viktigt att verkligen jobba där man säger ja, detta vill jag göra, detta är det jag vill göra. Mm. Sen är det ju, jag menar, den lyckliga vägen är olika för olika personer, det kan man inte säga, va? Mm. Men jag tror det är viktigt att ge sig tillfälle att tänka efter och prioritera. Inte försöka göra lite av varje, utan prioritera. Nu vill jag göra det, gå på den här vägen. Mm. Också min miljö som denna som jag var inne på innan. Att inte hänga fast vid alla sina gamla kärlekar i form av forskningsprojekt. Mm. Jag har begreppet kill your darlings, som jag tror är bland det viktigaste för att kunna klara av att förnya forskningen. Mm.
Och nu sker det väldigt mycket spännande projekt och nydanande forskning, nydanande verksamheter. Du började redan 86 som professor på Chalmers. Mm. Som efter att i USA då, efter din doktorsavhandling här i Sverige på halvledare som inte låter så sexigt, så kommer du till San Jose. Mm. Till IBM. Till IBM. Och är där 1,5 år. Berätta om den. Ja, det, var en härlig, ja, det var en härlig period. Alltså hela den väldigt levande innovations- och kunskapsmiljön som Silicon Valley eller The Bay Area är, med de stora universiteten Berkeley och Stanford och, och med de stora forskningsbaserade industrierna, där väl IBM var den största i det området där, men även med Xerox till exempel. Det var en underbar upplevelse för en forskare som hade doktorerat i Sverige och kom dit och kom till en forskningsmiljö som IBM, som då var extremt välfinansierad. Och det var nästan hur stor frihet som helst för forskarna att göra det man vill. Med naturligtvis en baktanke att IBM ville locka till sig de bästa forskarna, därför att fick man ett problem så hade man en think tank och problemlösa kader av de skarpaste människorna som fanns på marknaden till att lösa problemen. Det var inte bara för att vara bussiga, gör lite fri forskning, utan det var naturligtvis för att hålla det här starka teamet tillgängligt. Nej, det var en härlig upplevelse, och att man då kunde uppleva att grundforskning, ungefär som vi hade bedrivit här i Sverige, där när jag kom ifrån, att det fanns den här grundforskning, excellensforskningen, som hela tiden också hade påverkan på framtida teknologier. Mm. Det kunde jag säga att det lärde jag mig väldigt tydligt under tiden på IBM. Mm. Och hade med mig hem, och har väl i någon mån präglats av det fortfarande, att syssla med i princip hela tiden grundläggande fysik eller grundläggande materialvetenskap, materialfysik. Och snegla på vilket sätt kan detta komma att påverka framtidens produkter och framtidens industri också. Tog du med dig något annat från USA? Jag tyckte när jag kom hem efter 1,5 år där att svenskarna var väldigt tillknäppta, och jag vet att någon gång hade kommit hem, så satt jag på tåget och började prata med folk omkring mig. Ja. Och de tittar på en ungefär, om man fått för mycket i sig. Det hade man alltså inte, utan det var snarare att man var lite grann präglad av det kaliforniska sättet att umgås. Ja. Så det var en positiv sak att ha med sig. Ja. Det fria sättet att umgås som finns i Kalifornien. Ja. Mm. Och där, du kommer tillbaka, du blir docent snabbt efter ett år. Mm. 31. Mm. Mm. Och sen så blir du då som 37-åring professor på Chalmers. Mm. Hur blir man professor så snabbt? Ja, vi hade jobbat väldigt intensivt då mellan 80 och 85, alltså när jag sökte den här professuren. Jag hade startat en helt ny forskningsverksamhet redan då 80. Det var inte det som var nanoforskning, utan det var att jag byggde upp någonting som heter, konstigt ord, MOCVD, Metal Organic Chemical Vapor Deposition, ett sätt att tillverka halvledarmaterial med faktiskt atomärkontroll. Det talade vi om redan då, va? Mm. Och den här tekniken som då inte fanns i norra Europa, det fanns väl nere i Tyskland och i Frankrike och så, men inte i norra Europa. Där fick vi väldigt snabbt väldigt fina resultat, jag och mina doktorander. Mm. Och det var väl det som gjorde att jag såg intressant ut för de som skulle tillsätta den här professuren. Mm. Och som skåning så har vi nåden att skåningarna ringer dig och vill rekrytera dig snabbt ner till Lund. Jo. Dra tillbaka dig till moderskötet. Jo, Håkan Westling ringde upp mig när jag hade varit där mindre än ett år och sa att vi tycker inte det där är kul, Lars. Kan du inte kanske komma tillbaka till Lund om vi inrättar en full professur? Tänker du söka den? Och så sa jag, det kanske jag, det kan jag väl. Och så sa han, ja, förresten så har vi fått löfte om en stor donation från Skånska banken. Mm. Du kan få den också. Och då såg jag att här var faktiskt ett tillfälle att byta forskning, skapa ett nytt forskningsområde. Mm. Och i det läget så 86, alltså, så var det enda riktigt nanoscience center som fanns i Europa var på IBM nere i Schweiz. Va? Det fanns någonting i Glasgow i Skottland, men vi blev ändå, ska säga, det tredje. Va? Det var det jag tog initiativet till 88 när jag kom tillbaks, och sedan från 90 fick vi tung finansiering från Naturvetenskapliga forskningsrådet och STU, som det hette på den tiden. Ja. Och här i huset som vi har gått runt och tittat på dina stora apparater, det var 500 miljoner nerplöjt i dem. Ungefär 500 miljoner gick in i det här Lunar Lab som vi öppnade för precis 10 år sedan. Mm. 2007. Och det var med
stora bidrag på nivån 100 miljoner både från Knut och Alice Wallenbergs stiftelse och från Vetenskapsrådets utrustningsprioriteringar. Och med väldigt generöst stöd från universitetet också. Och du ska på Täckta udden nästa vecka på mingelparty med Wallenbergarna. Hur viktiga har deras stiftelse varit för svensk forskning? Extremt viktigt. Mm. Vi har ju, som en av våra nyckelmiljöer är ju elektronmikroskopicentret som finns med ett NKREM som finns på kemicentrum. Det hade ju inte funnits utan Wallenbergstiftelsen. Det var tveksamt om det hade funnits varken Max, förra Maxlab eller Max 4 utan mycket stora bidrag. Mm. Så de är extremt viktiga för svensk forskning. Mm. Det har varit en god samverkan där. Ja. Framgång föder framgång återigen. Mm, jo. Och den här resan då som du börjar liksom med, det är lite som en startup i San Francisco idag. Mm. Det som du kommer till i Lund, det finns ingenting utan det är en ny professur, mm. du får en pott pengar och du får lite skapa din egen verklighet liksom. Mm. Ta in riktningen, styra ut farten. Mm. Så går det inte riktigt till idag känns det som, eller? Det kan det nog göra, jag vet inte riktigt vad som händer runt om i Sverige och utomlands. Men jag tror det är många som har visioner om pionjärliknande initiativ och bygga upp nya starka miljöer. Det tror jag sker egentligen hela tiden. Det tror jag nog händer fortfarande. Ja. Men det är en härlig situation och lite grann kunna plocka in den expertisen vi vill ha. Skulle du vilja vara med här? Ja. Och sen sätta samman starka team. Och då går det från en man till 250 idag som dagsläget. Mm. Hur, i företag så är det inte så lätt att göra den här resan. För man går igenom många olika stadier. Ledarskapsmässigt och administrativt och många olika plan. Liksom. Hur håller man den här pionjärandan i ett så stort lag? Mm. Och i den resan uppåt? Jag tror det är väl lite grann i de här orden som jag nämnde med openness och enthusiasm och pioneering. Alltså de här tillsammans skapa möjligheter, förutsättningarna för att ta ny sats, skapa ny vetenskap och det som kommer att bli den bärande forskningen de närmsta 5 åren och så, eller kanske 5-10 åren. Och se till att man rekryterar duktigt folk som tycker om att jobba ihop. Och som kompletterar varandra i vad de är bra på. Jag brukar säga att jag är ganska bra på det som kallas att hitta på. Ja. Jag är fruktansvärt dålig på att hålla ordning på budget och hålla ordning på viktiga papper. Ja. Men jag har en väldigt duktig stab omkring mig som är minst lika duktiga som jag kan göra men på de områdena där jag är ganska kass. Ja. Och du är duktig på resa också. Du har varit på, sen vi först pratades vid så har du varit på massvis av ställen. Och du ska snart till Washington och... Om en vecka drygt så åker till Shanghai och en vecka senare till Washington. Ja. Mm. Hur många resor liksom, har det blivit, tror du, genom... Nej, jag vet inte, men jag har en kollega här som nu är prefekt på fysiken som heter Knut Deppert som varje år, strax före jul, under många år gjorde en uppskattning om Lars Samuelssons medelhöjd över havet. Beroende på hur mycket jag reste till konferenser runt om i världen. Nu gör han nog inte det längre. Men det är nog ganska konstant. Samtidigt kan man säga, det är ju spännande med internationell samverkan. Det är spännande med stora internationella konferenser. Det är väldigt kul att få hålla plenarföredrag och keynotes och invite talks och så. Men det är inte bara för personen utan vi ska ju, och det sker ju med jämna och ojämna mellanrum, evalueras av internationella kommittéer hur pass framgångsrik och viktig vår forskning är och som då styr vad som kommer att hända i framtiden. Mm. Och det är klart, de internationella experter som ser att vi i många fall, inte alls alla, men i många fall genom mig är nyckeltalarna på stora konferenser. Mm. Det är naturligtvis det som gör att man sätter checkmarken på rätt box i den här evalueringstavlan för och inom nanoteknologi så har vi varit förhoppningsvis topp 3 ganska länge. Harvard. Ja, kanske inte allmän nanoteknik men inom det som vi har fokus på, alltså nanotrådsvetenskap och teknologi, där är det nog så att man, de flesta tycker nog att vi är bland de tre pionjörerna och de tre ledande. Ja. Så Harvard, Berkeley och Lund har länge förts fram som de tre ledande miljöerna. Det finns flera andra nu som är starka också men vi är nog fortfarande i toppteamet. Ja. Vad skiljer mellan Harvard, och Berkeley och Lund? Ja, Harvard ska säga att det är drivet primärt från kemiperspektiv.
Berkeley i kemiperspektiv. Jag har också rätt mycket kemiperspektiv, men också kemisk energivetenskap ska vi säga. Medan vi, speciellt med min bakgrund, kom primärt från det som heter heterostruktur och halvledarfysik. Alltså försöka realisera lågdimensionell fysik, endimensionell transportfysik, endimensionell optisk fysik med nanotrådar. Mm. Och det är nog det där vi sticker ut jämfört med de andra. Så det är mer kemi, energi och i vårt fall fysik och fysik för komponenter. Mm. Och kulturmässigt? Ja, man är lite avundsjuk på miljöerna Harvard och Berkeley. Harvard, de får ju verkligen absolut toppstudenterna från hela världen. Alltså det är verkligen, de kan skumma grädden precis, och det gör de också. Samtidigt så tycker jag nog att vi har en kanske en trevligare, det jag kan känna av när jag är besöker dem också, att vi har nog mer trevnad i vår miljö. Och därmed tror jag också att våra i sig extremt duktiga doktorander här också, jag ska inte alls nedvärdera dem på något vis, alltså, att vi kanske får ut minst lika mycket. Vi har ett annat sätt att arbeta, tror jag. Mm. Men jag tycker det är fantastiska miljöerna, både Berkeley och Harvard är ju underbara forskningsmiljöer. Vilket annorlunda sätt att arbeta har vi här då? För att kunna kräma ur liksom topprestationer? Ja, alltså jag tror att man är mer toppstyrd och doktorander går ganska linjärt på någon nästan snitslad bana som de ska göra. Medan i vår miljö så strävar vi efter att doktoranderna dels ska interagera med varandra. Vi undviker att en doktorand bara får tala med sin handledare. Tvärtom så uppmanar vi doktoranderna att tala med alla andra kunniga seniora forskare. Så vi har ett, liksom, ett kollektivt handledaransvar, förutom att man naturligtvis har en huvudhandledare. Mm. Och vi sätter i tidigt läge doktoranderna som faktiskt projektledare. Det var någonting jag initierade efter att jag hade varit utomlands i början på 90-talet. Mm-hmm. När jag insåg att hur får vi doktoranderna att få ett större engagemang? Mm-hmm. Och det var faktiskt, vi gjorde så att vi satte till tematiska grupper. Vi har möten hela fredagen, du såg att det var mycket möten här nere som håller på. Där det är doktorander i någon mån postdoc, men i princip doktorander som leder mötena. Mm. Och som är med i processen, hur ska det här forskningsfältet utveckla sig? Va? Så de tar tidigt ansvar? De tar tidigt ansvar och blir därmed vetenskapliga ledare i större utsträckning än de skulle om de bara satt på sin kammare eller sitt labb och svarade till sin professor. Mm. Och möten, hur kan man göra det mer effektivt då? För att det känns som det är lite av en cancersvulst i Sverige. Ja, det är mycket tid som rycker upp i mötestid. Ja, jag får väl säga att det är mycket möten jag hade gärna varit utan. Men samtidigt så är det ju viktigt också som att man får en rytm med pace i vad som händer. Att man måste ha en del sådana uppföljningsmöten. För din tid består till en tredjedel, ibland hälften av möten. Ja, det är, så är det säkert, ja. Mm. De andra delarna, vad består det av? Ja, det är ju att diskutera forskningsresultat och vad är det vi behöver göra för att nå vidare, för att kunna ta nästa steg, och vad har vi för möjligheter för framtida, om jag ska kalla det genombrott eller starka plattformar att bygga upp. Mm. Så det är väldigt mycket sådant, både tillsammans med seniora kollegor och med doktorander. Man brukar säga det 20-80-regeln, att 80% av resultaten kommer från 20% av. Är det så här också att du hade kunnat skära bort en del, tror du, och du tittar retrospektivt? Ja, det vet man ju annars. Just det, att man vet ju inte om det hade gått att vara kreativ 80% av tiden. Det kanske är snarare så att det är de här 20% som är naturligt utlopp för den sidan av personerna. Mm. Och det har hänt mycket kreativt här. Vi, inte riktigt jag då, men kanske du här. Du har fött fram en del fantastiska babies. Vi har ett företag som heter Glow, som du har investerats 1,5 miljard i. Mm. Och där vi sitter under deras sköna sken här, det är därför vi ser så brunblända eller bleka ut kanske. Det är faktiskt inte deras lysstyr, men det spelar ingen roll. Men det är lysstyrbaserad belysning. Ja. Och de har inte riktigt en färdig produkt ännu, fast det har gått 1,5 miljard in i forskningen. Mm. Men den är på väg. Jo. Mycket till bildskärmar. Berätta om det här företaget. Glow startades här 2007-2008. Var i Lund de första 4 åren, utvecklades väldigt snabbt, fyllde faktiskt upp Lund Nanolab, det nya fina som startades för 10 år sedan.
Och blev lite grann en gökunge. De tog lite för mycket utrymme. Va? Så de var tvungna att ta steget vidare. Och det fanns ingenstans ett naturligt ställe att fortsätta och expandera i. Mm. Och så dök det upp möjligheter att göra det i Sunnyvale i Silicon Valley. Och där fanns också, vilket andra, vi kanske saknade folk med riktig industriell erfarenhet av det stora. Mm. Så vi hade en teknologi att basera på våra nanotrådar och göra mer effektiva lysdioder. Och lysdioder som också kan inte bara producera blått ljus, det vet du, det fick tre japaner Nobelpriset för 2,5 år sedan. Mm. Utan även kunna göra grönt och gult och rött ljus. Mm. Och det baseras då på vår nanotrådsteknik. Så nu har Glow tagit fram en teknologi som gör att man kan tillverka sån här VR, virtual reality talar de innan, va? Mm. VR eller augmented reality, VR, AR som det heter, blir lite mycket engelska, direct view displayer. Mm. Och jag tror att det är en marknad som växer extremt snabbt. Mm. Apple som är kanske en huvudkonkurrent har satsat över $1 miljard på att bygga upp tillverkan av micro-LEDs. Mm-hmm. Men som det är just nu så tror jag nog att Glow har sannolikt den vassaste teknologin, så det blir väldigt spännande att se vad som kommer hända det närmsta året eller två åren. Och vi träffade en kines här innan som har, då har varit med och byggt pyramider, mikropyramider, enklare att uppföra eller svårare att uppföra än de ursprungliga egyptiska. Berätta om De är lättare för de kommer till med självorganisation, self-assembly. Mm-hmm. Alltså han förstår epitaxin så väl, så han får de här atomerna att själva hitta sina platser och bygga pyramiden som var så jobbigt i gamla Egypten. Ja. Och de här pyramiderna är då ett mellan... Först egentligen började med nanotråd och sen så blir det den här pyramiden. Och sen från pyramiden kan man tillverka något som vi kallar platelets, små plattor av det materialet som pyramiden består av. Mm. Som är den ideala, menar vi och många andra, grundmaterialstrukturen för lysdioder i det synliga området. För att kunna göra både grönt och gult och gröna, gula och röda lysdioder i samma material som man gör de blå. Mm. För det gör, man kan inte blanda olika materialtyper för de här pixlarna, de här RGB, rött och grönt och blått. Det måste vara i samma materialtyp. Det måste vara i det här materialtypen. Mm. Så han har gjort det då som en väldigt duktig epitaxör eller kristallodlare. Mm. Men då hela tiden samtidigt med visionen på hur kan detta möjliggöra att man gör bättre lysdioder för sån här belysning. Alltså det som kallas human-centric lighting. Ja, han har tittat in i kristallen och sett framtiden. Ja, ungefär. Mm. Vi var inne i hans, eller ditt eller ert labb tidigare då. Och det är gigantiska maskiner där man då bygger saker med hjälp av giftiga gaser. Mm. Saker som vi inte ens kan se. Mm. Som man får titta på efteråt och man ser det genom dess egenskaper och sådär. Ja. Liksom berätta, alltså, hur ser i korthet den här processen ut när ni liksom skapar de här nano? Alltså de blir till genom det som kallas epitaxi. Mm. Som är alltså kristallodling på en kristallin yta. Mm. Och det är så man tillverkar halvledare för integrerade kretsar eller för solceller eller för lysdioder. Men ta de här lysdioderna. Så gör man alltså tillväxten av inte bara ett lager utan multipla lager och kanske de här tråd- eller pyramidstrukturerna. Då gör man ju det nästan helt i blindo. Alltså vi kan göra vissa studier i realtid, in situ som det heter, va? Med optiska, genom optiska mätsignaler från ytan medan den växer. Mm. Men det är extremt viktigt att sen ha tillgång till all den karaktärisering som finns i Nanolund. Både optisk karaktärisering, elektrisk karaktärisering, strukturell karaktärisering med de här elektronmikroskopen eller transmissionselektronmikroskopen eller sveptunnelmikroskopen. För att få en effektiv, snabb feedback. Mm. Alltså för de som tillverkar kristallerna, och nu kör vi med hans pyramider, va? För att han ska kunna gå vidare så måste han veta när jag gjorde den här provserien. Hur blev materialkvaliteten, hur blev strukturerna, vilka kristallina facetter utvecklades och så, va? Och så behöver han feedbacken för att kunna gå vidare. Mm. Så att ha hela den här starka miljön med alla dessa karakteriseringsfaciliteter är en förutsättning för att kunna gå vidare med den här epitaxin. Och nu kommer förhoppningsvis Lund få lite riktigt industriarbetare här igen. Mm. Börja tillverka saker, ja, vilket låter fantastiskt. Ja. Förutom Lunda knak och andra specialiteter så kommer det kanske bli då lysdioder. Berätta om. Vi hoppas det.
Lund Nanolab, där vi var inne och tittade, är ju nu planerat att flytta upp till Science Village Scandinavia, alltså i Brunnshög, mellan Max 4 och ESS, för nordöstra hörnan av Lund. Och dit är nu också planerat att förlägga det pilotproduktionsanläggning som kallas för ProNano. Och den är just tänkt att vara en miljö där unga företag, antingen sådana som nätt och jämt har föds eller som är mer etablerade, till och med storföretag, att kunna komma dit och utveckla nya material för nya tillämpningar. Mm. Och bland de sakerna vi hoppas ska kunna tillverkas där är nu när GLOWs lysstålsteknik ska skalas upp i stor skala, att den förläggs dit. Mm. På samma sätt med Solvoltaics, där vi var uppe och tittade vid lunchtid idag, där vill vi också lägga hela den här pilotproduktionen uppe i Brunnshög. Och du sitter i styrelsen på GLOW, och du är delägare. Mm. Men nu är det 1000 delar istället för hela procent efter all utspänning. Mm. Det späs ut mycket, det förbrukas mycket pengar. Ja. I de här 2,5 miljarderna fanns det naturligtvis industripengar också. Det är de också naturligtvis. Ja. Mm. Det är en oerhört kostsam process att bygga sådana här företag. Ja, visst. Det kräver ett enormt förtroende. Ja, visst. Hur gör man det? För du har ju varit med i den resan. Ja, det handlar ju om att på ett trovärdigt sätt överföra visionen till investerare. Det kan vara venture capitalist investerare, men det kan ju också vara Wallenbergarna i deras FAM till exempel. Att vi har möjligheter att om 3 år eller 5 år eller 7 år vara först på marknaden med en ny produkt som baserar sig på forskning som kommer från Lunds universitet eller delvis naturligtvis från företagen också. Va? Mm. Och de har tagit tidiga patent. Just det. Jo, just det. Så vi kommer ju oftast innan vi startar företagen med patent som har utvecklats härifrån. Va? Men det personalen som rekryteras till företagen, vi mötte några sådana nyckelpersoner på Sol idag, att de också är väldigt övertygande. Det görs ju en massa undersökningar innan nya investerare går in i ett företag som våra forskningsintresserade, så gör de ju väldigt noggrann analys av hur stark är kompetensen, hur stark är patentportföljerna. Så det är inte så att några är blåögda och lätt lurade, utan de här investerarna är faktiskt extremt svåra att lura. Ska jag säga. Det är ju tur det. Då. Ja. Och de tittar på siffrorna, men de tittar också på er som människor. Ja, det är väldigt mycket bedömning av personer. Ja. Alltså vd och ledningsfolk. Och allmänt också ska jag säga karaktären på kadern av duktiga teknologipersoner som jobbar med de här sakerna i företaget. Man kan säga att även om det ofta ser ut som om kanske Solvoltaics gör nästan samma sak som här på Lunds universitet, så gör de det med helt andra förtecken och helt andra mål. Men här ska vi skriva fräcka publikationer i Nature och sådär. Medan där är det så att man måste kunna garantera och leverera för de som har investerare eller samarbetspartners, joint venture partners, var man ska vara om 1 år eller 3 år med sin teknologi. Och GLOW har huvudkontoret i San Francisco. Ja. Och du åker dit 4 gånger om året ungefär på styrelsemöter. Ja. Hur är den miljön där? Hur är livet där? Berätta. De är ju grannar med Cupertino och Apple och så. Alltså, och Google finns där runt hörnet också. Så hela miljön genomsyras av den här frediga, kanske inte numera längre nybyggaranda, men det är väldigt fritt och väldigt mycket kreativa människor som lockas hit. Jag tycker det är väldigt kul. Det är väldigt skoj att vara där. Det är väldigt intensivt när jag är där, både för styrelsemöte och för tekniska möten med personalen där. Va? Men samtidigt tycker jag det är rätt så skönt att komma hem igen. Alltså jag tycker egentligen det är väldigt trevligt i Lund. Mm. Är det någon sa till mig, det här drömmen om att vara i San Francisco eller the Bay Area och vara entreprenör där, det låter ju fantastiskt, det är otroliga verktyg i människor. Men konkurrensen är också oerhört mycket hårdare. Liksom. Ja, det är som att det är trevligt att vara på OS-stadion, men man har ett tuffare playing field. Ja, visst, verkligen. Hur är det där liksom, att verka, tror du, som företag? I den egentligen så har de ju en fördel, företagen där ändå, därför att det finns ju
på grund av skattesystem och annat väldigt mycket tillgängligt kapital som är riskvilligt och satsningsvilligt. Mm. I Sverige finns det ju ganska få liksom snuskigt rika människor som vill satsa på forskning, men det finns ju väldigt mycket sådant i USA. Mm. Så det finns väldigt mycket både sådana här angel investors och andra. Mm. Så det finns väldigt mycket billigt kapital och venture capital. Ja. Vi ska inte klaga, men det är i Sverige och Europa så är det svårare att finansiera den här typen av företag som kräver långsiktighet. Man ska veta att halvledarteknik, liksom medicinsk teknik, är ju snarare 10-15 års tidskonstanter det handlar om tills man verkligen är framme. Va? Mm. Det är inte som att hitta på nya spel och annat, va? Som man kan hösta hem pengarna inom 12 månader eller 18 månader. Va? Mm. Utan detta är typiskt långsiktigt. Så det finns ett akut behov, ska jag säga, av mer långsiktig finansiering av den här typen av bolag. De kallas ibland för KETS, Key Enabling Technologies, så som halvledarteknik och optisk teknik och medicinsk teknik också förresten. Men har lyckats även i ett annat bolag där då, Soul, som vi var uppe och hälsade på, tittade på deras labb. Och de jobbar mycket med solfilm. Ja, just det. Att kunna applicera på fönster, på mycket tunnare än en kiselsolcell. Berätta om den här teknologin. Alltså, kiselsolcellen är ju sådär några tiondels millimeter tjock. Och det är därför att kiselet behöver ganska stor tjocklek, åtminstone 30-40 mikrometer för att absorbera ljuset, solljuset. Va? Och det har att göra med elektronstrukturen som vi inte ska försöka gå in på nu. Medan det finns ett andra material, till exempel gallimarsenid, som då Solvoltaic jobbar mycket med. Va? Som absorberar lika mycket på bara 1,5 eller 2 mikrometer. Och det här är rare earth materials? Eller? Nej, de är inte rare earth, men de är tämligen begränsade, men inte för de här tillämpningarna. Jag skulle inte säga att gallium och arsenik är begränsade i tillgången. Det finns faktiskt väldigt mycket. Va? Mm. Så det kommer vi kunna belägga väldigt mycket av våra tak med, eller våra fönsterrutor. Så då kan vi, och så, i de här nanotrådarna har dessutom möjlighet, vi publicerade i Science för några år sedan, att även om man bara belägger kanske 10% av ytan med de här nanotrådarna, så absorberar de ändå i princip 95% av ljuset. Så det gör att man faktiskt, om vi jämför med de här 50 mikrometer kisel eller 30 mikrometer kisel och 2 mikrometer gallimarsenid, som dessutom bara täcks till 10%, så har vi sparat mer än 99% av materialet. Va? Och naturligtvis vikten också. Så det finns väldigt mycket intressanta aspekter på att utveckla den här tekniken. Och här har ni en provapparat här inne, vi är inne och tittar på, där man då utvecklar de här solcellerna. Och uppe på labbet så var det en 4 meter hög, ni fick slå ut taket och skära upp det. 5 meter till och med. Ja. Upp till himlen. Ja. Det är den här tekniken som kallas för aerotaxi, som egentligen började som en liten skojig idé. Om man kanske inte behöver några halvledarbrickor för att växa kristaller. Jag kom upp på en gång en galen idé att man kunde kanske ta små guldpartiklar och få kristallerna att växa direkt med guldpartiklarna, och medan guldpartiklarna svävar i en gasström. Ja. Och det är det som kallas aerotaxi. Det är alltså kristallväxt men i aerosolfas. Det började som ett experiment som föll extremt väl ut. Vi skrev patent och var tysta, sen så publicerade vi det här i Nature för några år sedan nu. Då. Och det är nu basen för hela Solvoltaics teknologi. Och det är samtidigt en mycket stor del av forskningen här. För jag fick hem ett väldigt stort anslag från Knut Ölis Wallenberg på 40 plus 35 miljoner är det väl. Alltså för projektanslag och utrustning för att kunna studera de här strukturerna. Som just heter Aerotaxi, det här projektet. Va? Så det är en väldigt tung satsning både på universitetssidan och på företagssidan. Och det är väldigt kul att se dem gå hand i hand. Bland annat så har vi nu ett gemensamt EU-projekt som heter Nanotandem, som är ett solcellsprojekt som jag är ledare för. Där Solvoltaics, Lunds universitet, Fraunhofer-institutet för solenergi, som är det största i Europa för solenergi, och IBMs forskningslab i Schweiz och några till samverkar kring just den här aerotaxi-tekniken och hur den kan skapa framtidens solpaneler. Väldigt kul. Och Elon Musk i USA då, han vill liksom göra det inte syndfullt att förbruka energi. Mm. Att taken ska vara täckta av takpannor som samtidigt solpaneler, som man inte ens ser dem. Att det blir mer integrerat i allting, solpaneler. Det blir en del av vardagen.
vilken framtid ser du? Mm. Jag delar den visionen helt och hållet. Alltså, att vi kan inte ens skjuta på framtiden det här som vi ibland kallar det elektriska samhället. Det kommer väldigt, väldigt snabbt om det inte redan har kommit. Va? Och att nästan alla transportmedel, väldigt mycket i varje fall, kommer att gå över på elektrisk teknik. Mm. Inte bara Tesla, nu kommer det ju våg efter våg av konkurrenter, mycket framgångsrika konkurrenter också i Tesla. Så det är säkert så, va? Och elproduktion, även i ett nordligt land som Sverige, så skulle man bara gärna kunna belägga lättillgängliga tak med rätt vinkel och rätt riktning mot lite söder och så, va? Mm. Kunna täcka, jag tror det var åtminstone 20% av elbehovet i Sverige. Mm. Men att bara använda de taken, det är ju en fantastisk vision. Och går man vidare och gör energiproducerande täcker alla parks, granar också. Täcker granskogen också. Då är vi, det är lite synd, ja. Det är lite synd om granen, tycker jag. Ja, just det. Men de här sakerna är så tunna. Ser man de här? Jo, alltså när vi pratar om det här att lägga på taket, då är det nog egentligen primärt kiselsolceller. Det är det som Elon Musk använder, va? Eller kiselsolceller tillsammans med solvoltaiks tunna polymerfilm, som gör att man istället för att man gör en 18-20% panel, så gör man en som är 26-28% effektiv panel. Och det andra är, som du var inne på från början, att belägga alla fönsterrutor, åtminstone i princip så, med en tunn film som är då semitransparent. Mm. Så att den kanske absorberar 80-90%. Mm. Och i väldigt många klimat, i många delar av världen, så tycker man det är väldigt skönt om fönsterrutan fortfarande är helt transparent. Man kan se ut, men att man absorberar 80-90% av det infallande solljuset. Mm. Och konverterar det till elektricitet. Mm. Det är ju en fantastisk möjlighet. Det är det som kallas BIPV, Building Integrated Photovoltaics. Mm. Som är en stor sak här. Många intresserade, Skanska och andra, va? Men också en stor grej i Japan. De tittar mycket på detta i Japan. Mm. Och hur lyckas man? REC i Norge, den havererade. Mm. Vestas i Danmark med sina snurror höll på att haverera. Kineserna är på framväxt och de spurtar snabbt, snabbt, snabbt. Ja. Hur kan vi lyckas här? Hur kan du lyckas med ditt bolag uppe på? Alltså jag tror det, vi får nog inse att rätt mycket av de här panelframställningarna, för att verkligen göra de här inramade panelerna, måste man förmodligen göra i Kina. Va? Men samtidigt så ska vi ju se till, Solvoltaics delar helt denna vision, att vi inte släpper ifrån oss grundkärnkompetensen, nämligen på hur tillverkar man de här halvledarmaterialen. Mm. Alltså vi ska fortsätta tillverka materialen som sedan formerar basen för att göra solpanelerna. Mm. Likaså så ska ju inte Glow, vi försöker nu få hem hela Glows produktion, av material till Lund, medan de då gör displayteknologin i Silicon Valley och kanske i Kina. Va? Mm. Men att det som är core competence, core business, är verkligen material. Kompetensen och materialkontrollen, den ska vi inte släppa ifrån oss, utan den ska leva kvar här och fortsätta att vara basen för den här industrin. Och core business, best in class. Runt år 2000 då tog du ett strategiskt beslut. Jag frågar vilket som var ditt bästa möte, och du kanske var mötet med dig själv, sa du. Men berätta om den här fokuseringen för att nå framgång. Alltså vi hade gjort lite experiment kring 2000, eller sagt före, som visade på möjligheten att göra nanotrådar med hög perfektion. Vi hade tittat på med elektronmikroskop och vi såg vad som var. Och då sa jag, och nanotråd, vad är det för något? Ja, nanotrådar är att istället för att, som man gör traditionella halvledare, alltså på en halvledarbricka som kan vara den här handen, så odlar man lager för lager i det som heter epitaxi. Kan du hemma titta i encyklopedin, det står beskrivet där. Ja, jag kan det utan till. Ja. Och du har skrivit artikeln också i Nationalencyklopedin. Så istället för att tillverka material på det sättet, så kan man då lokalt tillverka små nanopinnar, som mina studenter på nanoprogrammet brukar kalla dem. Nanopinnar. Så mycket lokalt så växer man de här inkristallina strukturerna. Och de ser lite erotiska ut. Va? De ser lite ut sådär, ja. Lite fallossymboler. Ja, det är in the eye of the observer. Beholder. Det är ju precis. Då blir det en tråd. Och det så det blir tråden, just det. Och då hade vi haft genombrott med fina mikroskopbilder och så. Och samtidigt så hade vi väldigt många projekt som såg ganska lovande ut. Va? En del projekt som jag tyckte kanske att vi hade hållit på med för länge. En del projekt som jag kände att vi var lite grann på
tredje vagnen, till exempel carbon nanotubes, kolnanorör, som vi höll på med faktiskt inte utan framgång, men jag insåg ju att det var ju, stjärnorna var ju flera vagnar framför oss. Ja. Mm. Och då tog jag ett beslut att stänga ner åtminstone tre sådana starka verksamheter och ta de bästa personerna, eller starka personer där ur, och forma ett A-team kring nanotrådarna. Mm. Och det var nog ett av mina viktigaste beslut. Mm. Och sedan som det är nu så är vi, av de här 250 så är det väl 80-90% kanske som håller på med nanotrådar idag. Mm. Så det var ett viktigt beslut. Mm. Och det finns ett tredje företag också som är spunnet ur det här. Mm. Som gör lite mer komplicerade grejer. Du tänker på Hexagem. Ja. Mm. Alltså Hexagem är bara ett och ett halvt år gammalt. Men det är en teknik, vi utnyttjar nanotrådstekniken för att kunna göra material, gallium-nitrid-material med väldigt hög perfektion, defektfritt, åtminstone dislokationsfritt. Och det här är en viktig sak för stora, viktiga tillämpningsområden i vårt samhälle. Inom bilarna, till exempel för bilarna. Alltså kraftelektronik, power electronics. Om man tittar in under motorhuven på en Tesla så finns det väldigt mycket gallium-nitrid-transistorer. Mm. Och där de som tillverkar de transistorerna försöker få tag på absolut det finaste gallium-nitrid-materialet de kan få. Men marknaden erbjuder inte idag annat än ganska dislokationsrika material. Vi räknar med att kunna leverera lågdislokations, som inte dislokationsfria material till den här marknaden. Det är för power elektronik. Och sen har vi RF-elektroniken för, jag menar, telekommunikationssystem, radarsystem och alla sådana tillämpningar som är viktiga för företag som Ericsson och Saab, till exempel. Där är också gallium-nitridmaterial av högsta strukturella kvalitet nyckel. Mm. Och vi tror att Hexagem kommer att kunna utveckla plattformar även för detta. Mm. Och redan idag finns det 3D-nanoskrivare som kan bygga. Ja, folk leker med det. Jag är inte expert på det alls. Men jag vet att på samma sätt som man kan tillverka makroskopiska centimeter, decimeter, meterstora strukturer med 3D-skrivare, så finns det de som tittar på att göra motsvarande ner på submikron- och mikrometerskala. Mm. Vad tror du om 10 år, 25 år från nu? Hur ser nanovetenskapen ut? Ja, alltså vetenskapligt kommer man säkerligen att fortsätta skapa nya fenomen, nya koncept. Mycket av det som idag man bara ser aningar av kommer att ha blommat ut som färdiga, till exempel medicinska tillämpningar. Mm. Eller ännu starkare kommunikationssystem eller för elektronik och allt detta. Jag vet att väldigt stora genombrott sker just nu och håller på att få ut till klinisk användning inom exempelvis cancerbehandling med användning av nanopartiklar. Det kapslade in så att man bara behövde stråla själva tumören. Ja, just det. Alltså, det finns tekniker som gör att man lokalt kan klä en tumör med små nanopartiklar som är designade på något smart sätt så att de absorberar ljus just av en våglängd där kroppsvävnaden är transparent. Va? Mm. Så att man lokalt hettar upp den här tumören med kanske 20 grader. Så att det är just den som förgår och ingenting runt omkring. Mm. Nej, det är fantastiska möjligheter. Mm. Och vetenskapen, Oppenheimer, The Manhattan Project, de tog fram saker som kan förgöra oss. Mm. Och de tar samtidigt fram saker som kan välsigna oss. Ja. Vad tror du fysiken och nanovetenskapen framgent, kommer det spela människans intresse eller kommer det att använda mot oss? Både och säkert. Man ska veta det att grunden för Manhattan-projektet var, det var egentligen stora genombrott på förståelse av kvantfysiken på 10-20-talen, 30-talen. Men samtidigt, den kvantfysiken är grunden för all modern elektronik, all modern kommunikationsteknik. Fiberoptisk kommunikation hade inte funnits utan kvantstrukturer där man direkt applicerade kvantfysik. Mm. Och överhuvud kan man säga att när vi nu designar material som på makroskalan har överlägsna egenskaper inom magnetism eller styrka eller annat, va, så är det väldigt mycket genom att förstå på atomär nivå kvantfysikaliska fenomen, hur atomer växelverkar med varandra, hur man bygger upp kristaller som får designbara egenskaper. Mm. Så det är egentligen hela tiden att
tillämpa och utveckla tillämpningar av kvantfysiken. Mm. Och alla de, ska jag nu säga, är väldigt gagneliga för mänskligheten. Mm. Vilket jag inte nödvändigtvis tycker om atombomber. Och redan på 1600-talet så börjar man titta på mindre och mindre och mindre partiklar. Vi skadar liksom ner och in i oss själva. Och samtidigt så börjar man skada ut mot universum. Det är nästan som ett sånt där timglas. Mm. Man tittar ner och man tittar upp. Finns det några likheter däremellan? Nanostrukturerna ute, du sa ju de svarta hålen, svarta materien. Vad ser du att skåda in i oss och skåda ut? Ja, det är ju i båda fallen, det som jag sa som vår tredje nyckelord, eller nämligen pioneering. Det är ju så pionjärsarbete att förstå vad som händer när man går ut på avstånd och i rymd, delar av rymden och fenomen i rymden som vi inte har varit i närheten av. Men på samma sätt när vi kommer ner till att förstå fenomen som händer på atomärskala och även subatomärskala. Mm. Så det är ju pionjärarbete i båda fallen, utåt och inåt. Mm. Och du är mer, du är ute på havet, nu i helgen ska du ut på vackra böljen med din båt och skaffa en liten motorbåt också. Mm. Vad innebär det att vara människa, tror du? Du är vetenskapsman, du är pappa, du är man, du fyller många roller. Mm. Detta att vara människa. Ja, det är ju att ta vara på sin tid på jorden. Ta vara på de människor man har möjlighet att samverka med och växelverka med. Om det nu är familjen eller kollegor och doktorander och vänner. Att jag ska också på under helgen ha tid att gå på en vinprovning med goda vänner. Så det är också en del av livet. Mm. Och att vara människa. Mm. Jag tror att ta vara på tiden och ta vara på varandra. Och ta vara på möjligheter till glädjeämne och inspiration i vardagen. Jag tror det är extremt viktigt. Mm. Hur tror du man växer som människa då? När jag är i din ålder, hur ska jag ha vuxit och inte förminskat som människa? Jag är inte experten på hur du ska göra. Men du verkar ha vuxit i din roll. Det vet jag inte. Men jag egentligen... Jag tror det är viktigt, detta som jag var inne på redan i början när vi talade här. Att följa sin intuition, sin känsla av det här vill jag göra, det här gillar jag. Och så länge man får tillfälle att göra det och kan känna att det är tillfredsställande att förverkliga saker och ting. Det kan vara inte bara forskningsprojekt, det kan vara hobbyprojekt med båten eller fiskehuddan i Kragshamnen och sådär. Men överhuvudtaget att man får tillfälle att utveckla sina intressen och sin förmåga. Sen tror jag du gör det mycket bättre än jag. Mm. Men Du har fått få mig att ta tillvara den här dagen på ett otroligt sätt. Tack. Och se fantastiska saker. Tusen tack och lycka till idag framöver. Tack så mycket. Tack. Lycka till själv. Tack.